Hallå, hallå! Hallå! Välkomna till FDB 13. Madeleine skrattar för vi gjorde bort oss lite precis. Vi trodde att vi spelade in men gjorde vi inte. Så nu börjar vi om. Ja. Hej, hej. Idag ska vi göra ett sorteringssystem. Ja! Ja! Du gäspade. Nej. Vi vill inte ha allting i barrels utan vissa grejer kommer att gå via sorteringsmaskiner ner till andra kistor. Det ska ha lite samlade grejer, till exempel trägrejer, trädgårdsgrejer. Madeleine har skrivit metall men hon menar elektronik. Lite stengrejer, mat. Inte redstone, det ska vi inte ha. Det byter Nej. Vi. Vad sa du att vi skulle ha i den kistan istället för redstone-grejer? Nej, men jag funderar på om man skulle ha typ alla grejer som man får från mobs. Alltså, typ slime, spindelögon, inksax, nej men typ allt sånt, mojs. Okej, ja. Det blir ju ändå rätt mycket så om vi vill spara på zombiekött, till exempel. Ja. Huvuden, nej vad heter det, sån här hjärnor. Mm, det kan vi göra. Trådar. Vi har, jag har craftat lite off-cam här bara för att det tar sån jävla Vadå tid. Vadå du? Ja, vi då. Jag menar vi, förlåt. Ja. Men ni behöver inte se allting vi craftar för det. Spelar ni FTB så ser ni ju ändå recepten här. Så det var bara en jädra massa att stå och vänta. Så att, det är roligare att se när vi bygger. Mm. Här har gjort lite solpaneler i det här. Det är ju ett annan solpanel än Industrial Craft eller vad det heter. Det heter Blue... Ja, jag vet inte. Mm. Så att vi får se om de här kan, om de här räcker att strömförsörja. Men det är sånt som märks. Det märks. Ska vi börja med och du gör något annat, ja. Nej, jag kommer. Vart ska vi själva börja med? Kistan där vi liksom lägger ner alla grejer. Vart den ska vara? Mm. Lättast rent byggmässigt eller vart de har den här hörnet, men det blir väldigt fult. Ja, så alltså, det spelar ju ingen roll egentligen. Så ska vi ha den här i mitten? Funkar det? Det får du bestämma. Och vad händer nu då? Hallå, vart tog min kista vägen? Jag är fortfarande jävligt sjuk så jag kommer hosta sönder det här avsnittet, men det får ni ta. Hello. Åh herregud, vad river du ute i köket. Det hörs inte så mycket. Okej, men då går vi underground här så bygger vi lite, får vi se. Kan få lite kobbel. Jag har ingen kobbel. Så. Fast nu glömde jag ta med alla grejer. Mm, det var inte så smart. Nej, men ska inte du hjälpa till? Jo, kan man. Kan jag väl? Vad ska du göra annars då? Vad vill du att jag ska göra? Du kan ta med lite grejer. Mm. Vad för grejer? Du kan ta målarpenslarna. Yes. Mm. Så först så sätter jag en sån här liten... Vad heter de? Transposer. Vilket kommer pumpa ut saker ur kistan här då. Ska se så att det blir rätt håll. Det är rätt håll. Ja. Ja. Åh, det, det kommer ett helvete att bygga det här. Mm, skitsamma. Ja. In i röret. Jag måste tänka här nu. Åh, herregud. vi får testa. Mm. Röret där. Som går dit. Åh. Åh.
Så. Nu ska vi sätta en sorting machine här. Och det hållet borde bli, ja. Nice. Okej. Okay. Och sen kommer den gå dit. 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 Oj, nej. Så. Mm-hmm. Kan du sätta en... Åh, nej. Nu börjar jag måla penslarna. Mm. Ja, sätt vilken färg du vill, kan man säga. Vart? Typ här. En där, ja. Mm. Och en här. Så. Mm. Då ska vi Creeper. Se. Creep. Jag kan ta. Nej, jag tar. Det tog. Aj! Det var ju inte alls meningen. Mm. Så. Nu testar vi först att okej, okay, allt som är rosa kommer gå bort till våran. Vilken slags rosa är det? Mm. Den där, va? Men då finns väl bara en rosa då? Ja, men det finns ju lite olika. Ja, pink heter den. Och den var blå du hade, va? Ja. Den här kommer alltså visa att allting som inte ligger här, som vi kommer lägga till rosa, kommer gå till blå. Så. Okej, första kistan. Vad sa vi där? Lite trä, va? Mm, ja. Ska vi börja med att göra en kista till trä då? Trägrejer här. Var ska vi ha den här typ? Åh, de här kistorna ska bli så skönt att reda upp all skit. Ja, verkligen. Vi ska haft en portal gun nu alltså. Så vi kan lyfta bort dem här och flytta på dem. Åh. Oh. Mm. Men ja, men sätt en brev så länge och så får vi... Börja där. Blir vi av med lite trägrejer. Just. Och så tar vi trä... Undrar om de här programmerarna är till? Mm. Någon som vet? Så. Mm. Perfekt. Då ska vi se om vi kan dra ett rör dit då. Men jag lägger ner lite trä i det här. Oj, jag behöver mer såna här tubes. Nej. Vill jag ha olika, det vill jag göra i och för sig. Men vi måste ju testa. Ja, det är klart. Vi måste testa en bit i taget här. Mm, okay. Men man måste väl sätta dit liksom grejerna, va? Mm. Det är klart man måste. Och det kommer vi behöva göra ut med vägens gång sen, va? Ja. Så att ha en skylt redo. En skylt? Mm, kan du ta med en skylt? Jaha, ja, ja. Nej, men vad fan? Är det? Gör du fel? Så kan du sätta en skylt över den sorteringmaskinen där, den första vi gjorde? En skylt över? Mm. Jag förstår inte. Eller på den då? Eller någonting. Kan du sätta den på den? På den här? Ja. En vanlig skylt? En vanlig skylt. Ja. Och så skriver du trä. Så när vi ska ner här och fylla på grejer i den här med trägrejer så... Nej, inte den!
Åh, du är så noobie. Jag vet ju inte. Den här grejen, sortingmaskinen. Ja, den här. Mm. Så. Så, ja, skriv trä. Så vet vi att när vi har ett nytt träslag eller någonting som vi inte har med. Det där var inte så bra. Nej, jag vet, den går igenom. Du får trycka enter några gånger. Och då kan vi testa ett exempel med barrels här då. Se om det funkar. Så. Här. Nej, hur många skyltar har du på dig? Två. Ja, lägg en i maskinen. Så. Ja, men vad fan. Vänta 2 sekunder. Så, då kan jag dra en kabel så länge medan hon tjötar i telefon. Och då behöver man en sån här Blue Alloy Wire. Men som sagt, jag vet inte om de här, jag tror det är 16 stycken här, om de räcker. Nu är jag här. Det ska jag... räcks. Mm. Ja, nej! Så, åh, jag ska aldrig högerklicka med fel verktyg. Så. Mm. Då kan du, om du går upp, har du någon mer skylt på dig? Mm. Så lägger du i en barrel och en skylt. En barrel och en skylt. Så ska vi se om den åker iväg till rätt kista. Åh nej! Nej. Jo, vänta. Fast du kan lägga den här nerifrån, kommer på. Ja, men jag lägger det här. Mm. Det är mycket roligare. Så. Kommer barrelen, den blir rosa och den åker iväg. Nice. Var det bra? Mm, jag tror det. Borde komma till kistan där borta, va? Ska se. Ta en liten stund, men det gör inget. Nej, det spelar ingen roll. Ja, nu kommer det. Perfekt. Snyggt. Mm. Då tar vi nästa. Mm. Fylla på grejerna kan vi göra sen. Ja. Då tar vi den här. Men det tänkte att vi ska bli av med typ den här potionslådan med, eller? Jag vet inte, vi får se. Oh no. Skulle ju vara skönt. Men. Mm. Mm. Vad ska jag göra nu? Nu kan du komma hit. Okej. Jag ska ta med mig något, va? Här får man nog dra om kablarna sen, märker jag nu. Om man håller ner mellanslag och trycker i inventoriet så händer det saker. Asså. Coolt. Vad är det som händer då? Nej, men typ, om jag har massa grejer i själva baren där nere och så mellanklickar jag. Nej, håller ner mellanslag och klickar. Då hamnar allt där uppe. Fan vad nice. Ja, det var lite roligt. Det har varit helt konstigt här. Hej. Hej. Varför kan jag inte sätta dit? Just det, de har svarit vatten. Åh, idiot, Fredrik. Ibland är du inte smart alltså. Så, ja. Vad vill du mig? Jo, ska jag måla? Mm, du ska måla. Här ska du måla med samma blå som du hade. Nej. Aha. Tokig. Så. Så, ja. Och där är en annan färg. Svart, eller? Det är grå. Okay. Nej, black.
Vad fan, jag hade ju en grå. Ja, skitsamma. Det är svart. Kom igen då. Gå in i den här sortingmaskinen. Mm. Kom. Undrar om vi ens hade behövt det här röret här. Skitsamma. Mm. Så ser du knappen till vänster där som jag väljer. Mm. Där sätter du svart. Nej, blå menar jag. Den här blåa. Och de andra sätter du svart. Eller, ja. Svart. Hur många färger finns det? Jag vet inte. Onödigt kabeldragning här. Sorry. Vi kan ingenting om det här, så att det kanske är så att vi gör något fruktansvärt onödiga grejer här nu. Ja, bara det funkar så. Bara det funkar så är vi nöjda i alla fall. Absolut. Så. Aj. Aj. Jag kan döda den. Nej. Nej, döda den. Hopp, nu har jag gjort det. Bra. Du kan lägga lite items där också. Just det. Vad för items? Ja, men nu skulle vi ha sten, eller? Sten? Okej. Okay. Shit, vad många såna här tubes det går åt. Så måste vi göra fler. Lite som... När obsidian tile, vart ska det vara? Vad? När obsidian totem, obsidian tile. Ja, jag vet inte, vi får se. Men det var själva Stefan. Har vi inga typ stentrappor eller staket eller något sånt? Min powerbow här. Infinity och allt möjligt konstigt. Så. Hur går det för dig? Ja, jag tar det jag hittar, men... Ja, men det räcker bara vara någon grej så att vi kan testa den, så får vi fixa sen. Mm. Okej. Då tar jag med mig en till sån där då. Mm. Koppar och tinn. Varför är den inte svart? Aha, jag är inne i fel. Mm. Går det bra? Ja, jag är klar. Ja, lägg... Jag lägger den här maskinen då. Mm. Eller kistan kan jag lägga. Kistan, ja. Borde den bli svart där? Ja! Varför har du dratt ner den i backen sådär? Jag vet inte, det kommer bli lite onödig konstig kabeldragning här. Det funkar väl, verkar det som. Ja. Fan, vad nice. Ja, det är asbra. Du får sätta skylt på denna som heter Sten. Mm. Nu ska vi se hur vi ska göra här borta nu då. Ta en skylt. Oj, man kan ju knappt ta sig hit snart. Vad sa du? Man kan ju snart knappt ta sig dit. Här nere blir det väldigt så här. Men det gör ingenting. Det här är ingenting som ska synas. Nej, men just när man ska åka dit. Okej, okay, mm. Då testar vi att... Ska
Ska jag måla eller något? Mm. Än så länge verkar det som att alla får ström. Tror jag. Mm, då tar vi nästa här då. Mm. Hmm. Vart är det jag ska måla? Hmm. Här. Det här ska bli intressant, se om det här fungerar. Kan du måla på den här, tror du? Den som är mellan stenarna. Nej, som är där, ja, precis. Oj, fel färg. Fel färg, ja. Vi tar röd så. Ja, men den här ska vara blå. Vänta. Vilken? Den som är precis innan där. Mm. Så. Och då testar vi att... vad ska du ha nu för låda? Mat då. Så. Mat. Mm. Har du någon mat på dig? Jag har kycklingbitar. Och baked potato till exempel. Och jag kan lägga en sån. Mm, testa då. Mm. Nej, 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 nej. Jag har redan lagt dig. Åh. Ja, den har ingenstans att åka än ju. Nej. Han fastnar här i. Ja. Du kommer få göra om den. Kan du göra om den då? Men hur får man ut den då? Ja, det går inte. Jag tror jag måste ta sönder skiten. Nej, sluta. Här då. Det finns ju andra knappar. Så, kan du göra om det där då? Du vet hur vi gjorde, va? Ja. Så ska jag connecta det med en kista där borta. Den första är blå, va? Och sen röd. Nej, det är helt sjukt vad dålig jag är på detta. Matkistan. Skulle jag haft... vanliga kister tror jag. Det här var inte så jävla snyggt. Ja, kanske när vi är klara och tar bort alla andra fula kister som är där under. Ja, men de är bra. De är stora. Det kanske behövs. Ja, precis. Det var därför jag gjorde dem. Ska vi se vart du har det. Och då lägger vi i den och den och den. Har jag gjort något? Nej, det är jag. Jag kan inte bygga och flyga samtidigt här. Jag bara sätter ditt rör överallt där de inte ska vara. Så då. Nu kan vi testa maten, tror jag. Okej, okay, jag lägger dig då. Mm. Om du har programmerat sortingmaskinen rätt. Ja, det hoppas jag. Det märks. Ja. Ja, den gick ner där. Gjorde den här? Mm. Och nu är det massa rör här. Gött. Mm. Kom den dit till maten? Nej. Den har inte kommit än. Nu. Aha, så. Så. Nice. Då tar vi nästa. Vad ska det vara då? Ja, vad hade vi mer för slags lådor? Elektronik. Elektronik. Ja, men den är bra. Åh, oh, herregud. Kanske behöver två lådor. Åh, herregud. Ja, vi får se. Mm.
Kan du komma och måla? Yes. Det är så smart att de här går mer häråt, men kistorna går åt andra hållet. Men det gör ingenting. Var ska jag måla? Du måste sätta dit en sån där. En vad? Sorteringsmaskin. Nej. Men jag kan måla på den, eller? Måla du på den? Så. De här kabeldragningarna är riktigt vackra alltså. Som sagt, det syns inte ändå. Nej. Kanske lite mörkt för tittarna här, det vet inte jag. Varför har jag en sorting machine på mig? Har du det? Ja, den ska väl vara här, eller menar jag? Så. Jag gjorde det åt fel håll. Hur ändrar man? Hur? Det är bara du som kan göra det. Ändra bra. Ja, jag måste ha en skruvmejsel. Okej, då får du göra sen då. Jag måste ha en skylt. Jag måste göra en skylt. Nej, jag hade en där. Snygga kabeldragningar, Fredrik. Hur går det? Jo då. För det, ja, den grön. Du har inte satt grön, du har inte programmerat den här än. Nej. Det har jag glömt. Jag måste skylta man. Så har du att jag satte den åt fel håll? Vilken? Den sista. Har du satt in den här? Ja. Men den har varit åt fel håll. Men den har vi satt för långt bort, så. Jaha. Du får måla här igen. För att det var ju du som satte dit röret där. Mhm. Okej, grön. Testa att lägga i... Nej. En... vad ska vi ta? Ska vi ta den där rör då? Ja. Jag kan testa. Mm. Nu kommer de. Jippi. Kan du sätta elektronik på den då? Mm. Fasen var nice. Det går ju som på räls. Nu bygger vi nästa häråt. Om det var grön, vad har jag mer då? Limegrön. Men nu ska vi se. En, två, tre, fyra, fem. Det ska få plats två till. Nej, sex har vi bara. Ja, just det. En till. Okej, så då ska jag måla det här röret. Grön.
Nej men nu. Hallå. Ja, så där, så där. Så. Och så ska jag måla blå. Där. Fast jag börjar kunna den. Mm. Jag bara en fick kvar. Du behöver bara en kista här borta nu. Ja, inte då. Nej, där mår du. Ja, ni förstår principen, så att säga. Ja. Så att vi kommer inte hinna bygga klart, men... Oj. Ni förstår principen på det vi... på det vi gör, så kommer ni i nästa avsnitt få se. Ja, det är så mycket vi bara en av. Men hur ska det här gå till? Fungerar. Vad sa du? Elektroniklådan. Jag vet. Det kommer inte funka. Men vissa grejer, eller vadå en av? Ja, men de där grejerna, de där Logic Matrix. Mm. De får du bara lägga i direkt. Mm. De här röda, eller gröna. Anledningen till att vi ska göra sånt här system. Vi ska, nej, vi får nog göra tvådelat system. Eller, tvådelat avsnitt. Det här är part one. För att nästa avsnitt ska vi göra så här. Tanken med det här sorteringssystemet är så här, att vi kommer hem efter en runda på stan. Och så går man fram till den här lådan, så bara pumpar man i allt man har. Typ precis allting. Mm. Vissa grejer kommer gå till barrels, vissa saker kommer gå till de här kisterna. Mm. Och ores, om vi har tagit ut en mining-runda. Ores är menat att vi ska lägga i de här. Och de som funkar att macerata och smälta, de kommer gå till ett automatiskt sånt system. Åh, herregud. Så det kommer inte funka. Jo då. Så de kommer gå att maceratas sen i ugnen och sen kommer skicka iväg som ingots in i den här kistan igen och sen ut i rätt barrel. Nice va? Så att det kan vi göra nästa avsnitt. Oh. Så det kommer bli hur nice som helst. Så, nu har vi bara en kvar. Mm. Men som sagt, vi avslutar väl här. Så att ni förstår principen, ni förstår hur vi tänker. Vi kommer bygga klart bara just de här grejerna nu, off-cam. Det har ni ju sett nu hur det fungerar. Så att de här kisterna fungerar. Och så kommer vi fylla på sorting machinesen så att, med grejer. Så att allting kommer gå hit. Och... sen i nästa avsnitt så påbörjar vi våran automatiska macerator bla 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 grej. Bla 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 grej. Eller så bygger vi det off-cam och så visar vi hur vi gjorde. Vi får se. Mm. För att i nästa avsnitt har vi tänkt att göra lite andra grejer nämligen. Vi ska göra lite nya verktyg och så. Ja. Mm. Men vi säger så då. Bra jobbat, Madeleine. Good game. Ja. Good game. Okej. Okay. Ja, syns nästa gång. Okej. Okay. Bra jobbat. Hejdå. Hejdå.